Ja, då har jag 5 minuter på mig att filma här i högsta kvalitetsläge på min Samsung Note 3. Och det jag tänkte jag skulle ta och visa upp det är då långchips som jag hittade på en av ICA-butikerna som jag brukar besöka ibland. Och de sålde ut de här i en liten korg för 5 kronor styck. Och jag köpte då horseradish och jag köpte också wasabi. Just de här två, bara för att jag hade läst någonstans innan att om man köper wasabi i Europa så får man knappast riktig wasabi, utan man får någon horseradish-variant, eftersom wasabi och horseradish är släkt på något vänster. Och det svenska namnet på horseradish, det kommer jag inte på nu, för det är för sent på kvällen. Longchips då? Vad är det för någonting? Jag blev lite nyfiken och jag provåt faktiskt de här. Och så var de så ätbara så jag gick tillbaks dagen efter och köpte ett par till. Och sen var de slut. Så vi ser. Hyfsat långa. Och chipsliknande och knastrar och smakar. En hel del. Och horseradish smakar lite mildare än wasabi gör. Sen hade de också en standardchipsvariant som gick att äta. Och det roliga var att när jag då senare under sommaren åkte till Estland så hittade jag faktiskt en kiosk där i Estland just dessa longchips. Om jag tittade efter vem som tillverkar de här longchips så verkar det vara någonting som kommer just från de trakterna också. Här står det. Tillverkad i EU. Och Pernes. Pernefood.eu. Vilket får mig att tro att det här var då ett misslyckat försök att lansera de här i Sverige. Jag har bara sett dem i den här reakorgen för 5 kronor styck. Här där jag bor. Och för det priset så, jag menar, det var ju värt pengarna. Nu sitter jag och knaprar på de sista här. Jag ser att 29.09.2014 gick den här ut, men skitsamma, det smakar snacks ändå. Och jag ska erkänna att jag har slarvat bort originalpriset också. Jag vet inte vad den här kostar jämfört med vanliga, normala chips. Men helt klart är att långchips liksom inte riktigt lyckades med lanseringen i Sverige. Om de inte finns i någon annan butik någonstans söderut i alla fall. Det är bara för en nyfiken att gå in på. Här ser det bättre. Longchips.com. Och se om den här adressen finns kvar överhuvudtaget. Och som sagt var, ska man hitta de här nu så tror jag att säkraste resmålet är Estland, kanske också Lettland, Litauen, vad vet jag. Finland möjligtvis. Österut i alla fall. Det var dagens film här. Inspelad på en Samsung Note. Högsta kvalitet. I lampljus.